Hallå där. Jag får många frågor om amerikanska bilar och varför vi så sällan hade det i Trafikmagasinet. Okej, det kan bero på många skäl. Amerikanska bilar var ju inte så vanliga i Sverige på den tiden som idag. Men i det här programmet så ska jag göra det bästa möjliga. Vi ska visa en klassiker, om jag får säga så. En modell som kom 64. Gissa vilken. Säkerhetsbältet. Första vintern med den nya Saaben, den har inte varit helt problemfri för vår testfamilj. Planerar du bilsemester? Vi berättar om det nya sättet att resa till England. Det här är Elias, han lever idag tack vare att vi har hårdare krav än i EU. Minns du Mustangen, den första amerikanska sportbilen som erövrade hela världen? 60-tals nostalgi i Trafikmagasinet från Falun. Hej igen! Ja, snart är den här den härliga årstid när vi kan köra med stjärnorna som tak. Ja, så poetiskt uttryckte man sig i varje fall den gången den här bilen presenterades för exakt 30 år sedan. Och vi ska förstås bjuda på en tillbakablick. Ja, fickparkeringen är väl kanske inte den allra starkaste sidan hos den senaste medlemmen i Saab-familjen. Jag tänker på 900 i tredörrarsversion som kommer nu i vår. 169,9 ska den här kosta i grundutförande med 2 liters motor. Femdörrarsmodellen som vår testfamilj levt tillsammans med under några vintermånader, ja, den kostar 194 000. Då har den starkare 2,3 liters motor med 150 hästar eller 110 kilowatt och då ingår metalliclack, luftkonditionering och Saabs originalstereo. Vi stämde träff med familjen Fors för att höra vad man upplevt med nya 900. Ja, Mimmi, problemen börjar redan innan du stiger in i den här bilen. Ska du visa? Ja, det ska jag. Ja, jag vet inte riktigt vad det här beror på, men jag har alltså fastnat i dörrhandtaget här. Och det gör ont? Det gör ont. Hur är den att köra då? Den är jättefin att köra. Den har otroligt fina vägegenskaper. Ligger bra på vägen. Accelerationssnabb och känns väldigt trygg. Sen vet jag att du har synpunkter på det här. De här breda stolparna som skymmer och gör det svårt att se mötande trafik. Mm. Det är ganska mycket plåt på bilen. Men ja, det händer ibland att man blir lite överraskad. Eftersom sikten inte är så bra då. Små fönster. Ja, då ska vi hälsa på här i baksätet. Vad säger du, Cecilia? Ja, jag sitter väldigt skönt. Men jag sitter ju så långt ner så då blir jag åksjuk. Det är ingen vidare. Nej. Ja, Cecilia har problem. Hon sitter väldigt lågt så att hon säger att hon mår illa. Mm. Värmen i den här vet jag att du har synpunkter på. Ja, den är inte så bra. Det är ingen fel på stolvärmen, men däremot värmen i bilen. Den fördelar sig inte bra, utan det är kyligt. Ja, Tommy, vad har du för erfarenhet när det gäller värmen? När det gäller värmen så är den mycket varm att sitta i, det vill säga sätet. Men fötterna fryser man om och huvudet surrar det. Det har de misslyckats på Saab med att få en riktig värmeventilation i bilen. Så den tycker jag är dålig. Ja, dörrhandtaget då? Ja, jag håller inte med Mimmi. Jag har lyckats klara mig både ut och in under den här tiden utan att klämma någonting i dörrhandtaget. Men däremot så tycker jag precis som Mimmi att bilen går sagligt bra. Fina vägegenskaper. Det har väl med säkerheten att göra att den är mycket plåtig och små fönster. Jag tycker den är trång. De som sitter i baksätet, om det är en normal människa som sitter fram och ska sträcka ut benen, så är det ingen plats där bak att tala om. Och stolarna fram, där har man alltså, man blir trött va, i ryggen vid långkörning. Det saknas svankstöd. Det är inget vidare, det borde man ha. Sen är det känsligt i klädseln. Det suger åt sig damm, det är svårt att hålla rent. Höjdjusteringen, bra, fungerar utmärkt. Men lutningen, själva ryggstödet, nästan är omöjligt att komma åt. Bottennapp. Ja, Mimmi, hur funkar den på sportlovet? Ja, vi har åkt till slalombacken. Och vi tog med oss 2-3 par skidor. Och det finns alltså en liten lucka i baksätet mellan sätena där då som man kan fälla upp. Och där får man in skidorna. Det bästa det är väl egentligen att den är så fin att köra. Väldigt fin på vägen.
Och det sämsta det är väl kanske det här med värmen i bilen. Vad är bäst och vad är sämst med den här? Bästa är nog vägegenskaperna. Den ligger som klistrad på vägen. Det är visserligen en rätt stor motor här, en 2,3 liters motor som gör att den är accelerationssnabb. Den känns lite sportig. Säkerheten är nog också ett stort plus. Sen gäller det utrymmet och det gäller värmen inne i. Speciellt värmen är urusel. Ja, vi har förstås klagat hos Saab på den dåliga värmen och där medger man problemen och säger att alla 900 som sålt ska återkallas för att få värmen justerad. Och alla 900 som lämnar fabriken nu, ja, de ska vara utrustade med ett bättre värmepaket. Där ska vi förstås återkomma och kolla. I Saaben funkar det perfekt med barnstolar, men det gör det inte i alla bilar. Vi ska hälsa på hos en familj som vet hur viktigt det egentligen är att barnen sitter rätt. Elias, en glad pigg 4,5-åring med rymdfarkoster, Ninja Turtles och bus i tankarna. Men under lekbordet hemma i Umeå ligger anledningen till varför Elias kan busa idag. Barnstolen har sparats som minne av den svåra frontalkrocken som familjen Hedman råkade ut för på väg hem från fjällen. Föraren i den andra bilen avled och pappa Ull fick allvarliga skador. För mamma Malén var det otäcka ögonblick innan hon visste om Elias levde. Jag vet inte riktigt hur jag tog mig ut, men ut tog jag mig och så ska jag upp med dörren där Elias satt. Och så hade jag då i krockögonblicket, när jag då flög framåt, hade jag puttat ryggstödet då fram över honom då. Så att när jag då ska öppna dörren så såg jag inte han, utan han var ju som inbäddad här både i barnbilstolen och den här ryggstödet då. När jag då äntligen kom fram till honom och tittade på mig så sa han: "Men mamma, varför blev det så mörkt?" Och det var som underbar känsla att höra att han lever. Alltså, det var ju det enda jag tänkte på just då. Elias, var han skadad på något vis? Elias hade inte ont någonstans. Han grinade ju inte någonting. Och först tänkte jag det kanske chocken. Och för tanken for ju hela tiden och undrade vart han har gjort då. Men han fick föra med mig då till lasarettet då, vidare då. För att de ska kolla han då, men hittade ingenting. Det fanns inte något fel på honom. Det var inte ett enda krökt hårstrå på honom. Var läkarna förvånade? Ja. Det var med. Alla var ju väldigt förvånade över hur stor skillnad det kan vara för att sitta bakåtvänd. Barnstolen bär spår av olyckan. Krafterna var enorma och en djup spricka bildades i frigoliten. Oskad tack vare att Elias satt bakåtvänt. Annat hade det varit om Malén vänt honom framåt på treårsdagen. Ja, mirakel kan ju alltid inträffa att de kan överleva, men skadorna hade ju varit betydligt mer omfattande. Han kan ju ha överlevt men kanske varit rullstolsbunden eller respiratorbunden eller någonting sånt. Nu försöker Malena övertyga andra om fördelarna med bakåtvänt åkande. Hon har ju sett hur bra det gick. Jag vet inte om det var ödet eller om det var något annat som drev mig till att låta han sitta bakåtvänt, för han hade ju inte vuxit ur stolen. Med facit på hand så är det ju så att jag har ju min son kvar. Och naturligtvis så har jag varit på mina väninnor, mina kompisar, för att jag vill ju att de ska ha sina barn kvar. Jag vill att någon, kanske någon lyssnar på mig och förstår hur viktigt det är att ha dem bakåtvänd. Ja, du har tittat på vad det skulle innebära om Elias hade suttit framåtvänd som man ju gör i övriga Europa. Ja, det hade definitivt inte gått lika bra för Elias. Och skulle vi andra låta våra barn sitta framåtvända, då skulle vår olycksstatistik inte alls se lika bra ut som den gör idag. I en bakåtvänd stol så är risken att skadas 10%, i en framåtvänd hela 40%. Så skillnaden är alltså om ett eller fyra barn ska skadas eller dö vid en krock. Men hur länge kan man använda den bakåtvända stolen då? Ja, man kan ju ha som riktlinje att barnets huvud får aldrig sticka ovanför stolen. Men tills dess att det gör det så är det alltså jättesäkert att sitta bakåtvänt. Och det är väldigt få barn som växer ur sin barnstol redan vid 3 års ålder. Det här är Sveriges vanligaste bil, Volvo 240, som trots att den lades ner för snart ett år sedan fortfarande är en av marknadens bästa bilköp. Och anledningen till det, den är enkel. Volvo 240 är faktiskt en förbaskad bra bil. Det räcker med att kliva in i gamla 240 så noterar man att det faktiskt inte är många nya bilar som är så pass vettiga i inredningen som 240. Och det gäller framförallt inre säkerhet och utrymmen. Och då ska man ju förstås ha i minnet att ursprungsmodellen är från 1975, även om det här är en senare årgång. Säkerheten är hög. Riktiga nackskydd fanns som standard fram och kunde köpas som tillbehör bak. Inga sovkuddar här inte, utan riktiga säkerhetsdetaljer.
Bagageutrymmet var stort, men tyvärr så var golvet väldigt knöligt och lastkanten hög att komma över. Här märks det att det är en 70-talsbil det handlar om. Volvo är en utmärkt dragare. Den får dra 1600 kilo och Volvo hade också ett praktiskt tillbehör. En kompressor som blåser upp stötdämparna när man kör med släp eller släpper ur luften när man inte vill köra med släp längre. En mycket bra dragare med den utrustningen. Motorerna i 240 har genom åren varierat från B21-motorn på 100 hästar till turbomaskinen på 155. Den här servobehållaren avslöjar att 240 de sista åren fick servostyrning och det behövs verkligen. Motorn blev också B23 från 740 på 116 hästar och med bränsleinsprut. Det gjorde 240 till en hyggligt pigg bil, långt ifrån någon racer, men 0-100 klarades i alla fall på under 12 sekunder och toppfarten var nästan 180. Inte så tokigt för en gammal vanlig Volvo. Från början 1975 så var 240 mycket törstig. Den drog en bra bit över liten. Men med åren så har den blivit snålare och med insprutningsmotorn så går den vid blandad körning ner till 0,9. 1987 kom den katalytiska avgasreningen så då går det också bra att köra med 95 oktan blyfritt. Reservdelspriserna för 240 är mycket låga. Det är bara några få småbilar som håller lägre priser. Dessutom finns det gott om piratdelar inom tillbehörshandeln och begagnade prylar på skrotarna. Säkerheten är också hög, faktiskt en föregångare. Bilen skrynklas ihop vid en krock men det finns en skyddande bur runt om åkande och det ger en mycket hög säkerhet. Ja, nu vet vi väl hur den 240 ser ut även om den har förändrats. Det här är en 90-talare och så här såg den ut på 70-talet och då har vi bara 80-talsmodellen kvar. Vilken man väljer som begagnad idag, det spelar egentligen ingen roll. Det är ändå ett bra köp, oberoende årgång. Plus ger vi för hög säkerhet för att den är rymlig och för att den är totalekonomisk. Och minus det blir det för att den är stor och klumpig. Den har bakhjulsdrift som gör att den är sladdbenägen och att den är trög att köra. Och vad ska man då betala för en 240? Ja, vi har tagit fram några prisexempel. För en 244 DL från 82 får man ge cirka 20 000. För en 244 GL med B23-motor från 84 cirka 30. Och en 86a med samma motor kostar idag runt 50 000. För en 92a med 3000 mil på mätaren får man ge runt 115 000. För kombimodellen 245 får man vara beredd att ge cirka 10 000 mer och det oavsett årsmodell. Mer om Volvo 240 som begagnad hittar du i Trafikmagasinets testfakta som du beställer på postgiro 9064-7. I priset 40 kronor ingår häftet med tips hur du inte blir lurad när du köper begagnad bil. Skriv ditt namn tydligt och ange testfakta Volvo 240 på postgirotalongen. Har du planerat din semester i sommar? Ja, om inte så är det nog hög tid att göra det. Och funderar du på bilsemester i Europa kanske du ska fundera på den nya vägen till England. För nu är den klar, tunneln under Engelska kanalen. 8 maj är historisk premiär. Då öppnar Eurotunneln, en 38 km lång tunnel under Engelska kanalen som ger dig en ny möjlighet att ta dig till England med bil. 35 minuter tar färden och det är hela en jätteapparat som övervakas från en manövercentral i Dover. Det är alltså en tågtunnel. Du kör inte själv genom tunneln utan lastar din bil ombord på ett tåg vid anläggningarna i Calais och Folkestone. På speciella vagnar ställer man lastbilar och den som kör kan sedan välja att ändra sitta kvar eller åka i en vanlig tågkupé. Men den förmånen har bara lastbilschaufförer. Personbilarna däremot lastas på dubbeldäckade vagnar. 8 minuter ska det ta att lasta hela tåget. När väl bilen är på plats kan du gå ut och sträcka på benen eller uppsöka Toys. Fler nöjen finns dessvärre inte. Du får snällt vara i din vagn tills färden är över. Det går varken att fika eller att strosa omkring. Tunneln har blivit en attraktion redan innan den öppnat. Vid tunnelmynningarna finns utställningar där du till exempel kan titta på borren som gnagt sin väg genom berget under kanalen. Eller varför inte köpa en bit kanalsten med dig hem som souvenir? Här visar man också hur det fungerar rent praktiskt att åka i tunneln. 100 miljarder kronor har det kostat att bygga tunneln. Tidsvinsten jämfört med färgerna blir dryga timmen.
Men färgerna finns nog kvar trots tunneln. England är i alla fall en ö och färgerna lika engelska som eftermiddagsteet. Ja, när tunneln projekterades så befarade man att priserna skulle sjunka så drastiskt att tunneln skulle konkurrera ut färgerna. Men så blev inte fallet. Det visar sig nu när prisbilden är klar. En lördags eftermiddag i sommarmånaderna juni och juli som är högsäsong kostade på färjan 3 840 kronor. Och då gäller den tur och retur för en bil och två passagerare. I tunneln kostar samma resa 3 720. En skillnad på bara dryga hundralappen alltså. Vi ska förstås återkomma med ett utförligt reportage och visa hur det är att ta sig till England den nya vägen. Tittarbrev har vi fått igen, Christer, en hel del. Vi ska uppmärksamma ett par här idag och vi tar det första som handlar om den här gröna skylten. Det är Lars-Ove Hagman som skriver så här. När jag är ute och övningskör med min 16-åring och har den här gröna skylten, då blir andra bilister som vansinniga. Man gör omkörningar som man normalt inte alls skulle göra. Har du den erfarenheten också? Jag kan nog hålla med om. Det är ju så att många resonerar som så att aha, grön övningsskylt, alltså en bromskloss i trafiken, det gäller att ta sig om så jag inte blir uppehållen. Och kanske är det dags för myndigheterna att tänka om lite grann. Att ta bort den där skylten så flyter även övningskörningsbilarna in naturligt i trafiken. Det är ju i alla fall den som sitter bredvid som är ansvarig, så det skulle kunna gå. Men gör det inte ännu, för det är inte tillåtet. I förra programmet så kritiserar vi föräldrar som inte övningskör med sina 16-åringar och utnyttjar möjligheten att köra nu på vintern. Men Jan-Ove Ström, förälder till 16-åring, han anser att det är ansvarsfulla föräldrar som inte har kört i vintern. Ja, tänk så åsikterna kan gå isär. Jag säger, den här vintern har vi haft underbara chanser att ge 16-åringar som ska ta körkort en perfekt vinterträning. Och det var ju så det var tänkt. Vi ska alltså ge dem en bra träning. Jag förstår inte att man inte kan ta den chansen. Särskilt om vi sen tänker att vi har så kallad konstgjord halkträning. I vinter har vi fått den gratis och helt naturligt. Perfekt. Här kommer en riktig liten skogsmulle knallande. Det är en nya fyrhjulsdrivna Subaru Impreza. Och med den bilen är det inte så nog om man har väg eller ej. Den tar sig fram ändå. Imprezan har nämligen ständigt fyrhjulsdrift som alltså inte går att koppla ur, men det gör inget. Det betyder bara att man har bilens goda egenskaper med sig även på bra vägar. Kombiversionen av Imprezan har fått en egen stil och är faktiskt lite smått lyxig. Elektriska fönsterhissar och central och standard och samma sak är det med elektriska backspeglar. Och ratten är naturligtvis ställbar och med tanke på fyrhjulsdrift så finns det också hög- och lågväxel. Kör man i terräng så har man lite extra kraft genom att lägga in lågväxeln. Ja, fram sitter man väl ungefär som i de flesta andra stora småbilar. Det här är ju golfklassen, det är ganska hyggligt fram, men bak är benplatsen begränsad. Bagageutrymmet är inte särskilt märkvärdigt, men det här är en liten bra detalj. En rullgardin som täcker över lasten. Subaru har en lite ovanlig motor. Det är en så kallad boxermaskin, ungefär som gamla folkvagnen. Den är på 1800 kubik och ger 103 hästar eller 76 kilowatt. 151,9 kostar Impreza kombi och då ingår också ett ganska generöst garantipaket. Plus sätter vi för framkomligheten, för de fina köregenskaperna och för den pigga motorn. Minus det blir det för att bilen är onödigt dyr, den har också ett osäkert andrahandsvärde och konstruktionen är krånglig. Hör du till de som minns 60-talet, musiken och de idag klassiska Mustangerna? Ja, vi har hälsat på oss en kille i Florida vars hela liv kretsar kring just det här med 60-tal och Ford Mustang.
Ja, det var på 60-talet, 64 är närmare bestämt, som den här bilen presenterades. Det skedde i samband med det klassiska Indy 500. Och bilen, ja det är förstås Ford Mustang, en bil som skrivit historia inom bilvärlden. Redan första året kom den att säljas i över 1 miljon exemplar. Ja, visst blev Mustangen, eller Mussen som man säger, en verklig succé. Ford lanserade ju den här på våren i samband med racertävlingarna på Indianapolis, istället för som alla andra bilfabrikanter lanserar sin bil på hösten. Därmed fick de maximal uppmärksamhet, och det var naturligtvis ett typiskt smart amerikanskt försäljningsdrag. Och det dröjde inte särskilt länge förrän Mustangen blev symbol för det där med amerikansk framgång. Men Mustangen var också värd det som bil. Den lanserades med en ungdomlig look, och det för att tilltala alla de ungdomskullar som föddes på 40-talet. Det var en stor och välbeställd köpkategori, och med ett lågt pris så tilltalade den väldigt många. Idag är bilen samlarobjekt, tillbehören till den också. Ta kanske den gamla kassaapparaten, reservdelarna, den rätta bensinpumpen och till och med den rätta miljön finns det de som samlar på. Sam Pampanella i Florida har inte bara prylarna, han har också 30 Mustanger av olika modeller och årgångar. Och allihopa är givetvis renoverade till nyskick. Ja, faktum är att de är till och med bättre än när bilarna en gång i tiden lämnade fabriken. I think the era of the 60s was a very special time for many, many people. Times were very good. And the cars were very unique and meant a lot to people back then. The cars were very individualized. They kind of showed your personality type of thing, where today I think it's a little bit different. Sam köper idag allt utav Mustang han kan komma över. Han renoverar upp dem ifrån vrak till toppexemplar. Och Mustangen är faktiskt nostalgivågen nummer ett i USA idag. Och för att den verksamheten ska fungera så krävs det naturligtvis massor av reservdelar. Det faktiskt nytillverkas delar till gamla Mustangen. Original radioapparater renoveras upp och motorerna, ja det samlar man på och renoverar upp på löpande band. En av pärlorna i samlingen är en Cobra GT350. Det var en modell som byggdes om av racerföraren Carroll Shelby. Och den här modellen hade både prestanda och köregenskaper som en riktig sportbil. Men den såg förstås ut som en Mustang med allt utav det glitter och krom som ska vara på en riktig musse. Och det här exemplaret har dessutom överrenoverats med massor utav krom. Och som inte det skulle räcka så har man också tagit till äkta guld, det vill säga förgyllning. Titta bara på bladfjädrarna här bak. Ja, visst är det väl vackert. Men riktigt så här prålig var förstås inte 350 GT från början. För den var ju tänkt som en riktig racerbil och skördade stora framgångar på amerikanska tävlingsbanor. Motorn, ja det är Fords 5 liters V8 som har trimmats till en bit över 300 hästar. Och det gav bilen en acceleration när det begav sig på 6 sekunder 0-100. Det var rena Porsche-dödare än det 1965. Ja, visst är det väl läckert med de här insugningstrumpeterna, men en smula överdrivet. Och som inte det skulle räcka så kan vi ju titta på verktygsarsenalen. Den är också förgylld och förkromad. Tänk att ha en sån här verktygsats hemma. Ja, Mustangen är väl fortfarande den modell som i USA är mest tilltalande som bil från 60-talet. Men det ska vara de riktiga 60- och 70-talen. Lyssna på avgasljudet. Ja, den här var mångas favorit på 60-talet, inklusive min egen. Just det här exemplaret har vi lånat in av Per Bodeström i Insjön. Han tog hem den från USA här om året. Och kanske är det så att de svenska Mustangerna mer eller mindre har rostat bort. Årsmodellen då, ja, det är en 64,5 och det förtjänar nog en förklaring, Christer. Ja, det var ju så att de började tillverka dem redan i mars och normalt kommer den nya årgången i augusti. Så att de 5 första månadernas bilar betraktades som 65, fast de egentligen inte var det, och då blev det 64,5. Och det är ju faktiskt lite fint idag i samlarkretsar att ha en tidig Mustang än 64,5. Ford var på ruinens brant, men den här bilen gav dem vind i seglen. Ja, det gjorde den, och det berodde mycket på att de hade varit väldigt noggranna när de planerade Mustangen. De hade satt upp en rad olika kriterier för hur den skulle se ut, men de viktigaste var, bilen fick inte kosta mer än $2,500.
Den skulle ha 4 sittplatser. Den skulle ha växelspak på golvet. Det tyckte man var sportigt. Och den skulle ha en standard 6a. Det var vad man sa. Men naturligtvis så kom den ju med V8, för det är ju det som räknas. Och i den här sitter ju en V8. Den här modellen är den stora som heter 289. Och det betyder 289 kubiktum. Det är alltså ett mått på volymen av motorn. Effekten låg på 210-220 hästar beroende på hur den var bestyckad med förgasare, vilket avgassystem de hade och så vidare. Det här var väl ingen racerbil direkt, men det var en trevlig långfärdsvagn och den var mycket uppskattad. Mm. Och som sagt, det är precis 30 år sedan den kom. Vad har du för minnen av det året? Ja, jag vågar väl knappast säga det, men jag kommer ihåg som ung motorjournalist att jag faktiskt hade en testbil, en 65. Och jag minns att jag körde den väldigt respektfullt, för det var en dyr bil. Den kostade strax över 20 000 och det var pengar. Nästa gång om 2 veckor, då ska det också vara en amerikanare här i studion. Det häftigaste som går att få tag i just nu är en Dodge Viper. Kanske ska vi dra en parallell med den här Mustangen och Vipern. För Mustangen och Vipern är ju lika, lite folkbilar. Vipern är en modern Mustang. Riktigt, och testbilen nästa gång, det är inte en, det är flera. Ja, festligt är dessutom att en av dem är Volkswagen Golf Kombi. Och att komma med en kombi efter 20 år från Volkswagen, det är intressant att se vad den kan. Mycket spännande alltså om 2 veckor. Tack och hej.